En ny dag är här. Hur är läget hos dig denna dag? Innan vi går ut och tar oss an dagen och alla möten, dess utmaningar, så kan det vara bra att möta sig själv först. Så att vi vet vad vi har med oss in i dagen. Vad som eventuellt färgar vår upplevelse och påverkar hur vi möter vår omgivning. Så hur är det med dig just nu? Finns det något som sticker ut? Är mer påtagligt? Antingen i sinnet. Kanske i form av någon känsla, emotion. Något som känns lite jobbigt. Som att det stör. Eller något som känns behagligt. Lättsamt, härligt. Helt enkelt, hur är humöret idag? Och i denna typ av meditation som är mindfulness meditation, så försöker vi inte förändra något, utan mer inkludera oss själva som vi är. Så hur det nu än är det möjligt att ge lite mer utrymme för det. Och det är dig som ger det här utrymmet. Det är mindfulness eller bevittnandet. Medvetenheten om det som är, pågår eller sker. Ett vänligt, inkluderande bevittnande. Och hur känns kroppen idag? Känns den tillgänglig? Bara flytta ditt medvetande ut i kroppen. Kanske spänner den sig någonstans i onödan. Och i så fall kanske den kan släppa på de onödiga spänningarna. Kanske är något i ansiktet som kan mjukna något.
pannan, käkpartiet. Kanske axlarna kan sjunka lite till från öronen. Och vi tvingar inte fram någon avslappning i den här meditationen, men ibland kan vi hjälpa kroppen lite. Som till exempel med axlarna. Så du kan prova att på en längre inandning rulla axlarna uppåt och bakåt. Och på en lång, mjuk utandning låta dem falla neråt och bakåt. Och kanske kan du känna den här neråtrörelsen fortsätter längs ryggen. Och samtidigt så kanske bröstet öppnas upp något av sig själv. Så framsidan öppnas upp. Baksidan slappnar av neråt. Ner i sätet. Och ibland håller vi små subtila spänningar i ljumskar, lår. Som nu får en chans att släppa. Och i denna övning så får även magen slappna av, falla ut och fram och bli mjuk och skön. Om du just nu märker att det är något område där det spänner sig lite fortfarande och inte vill släppa, låt det området få vara precis som det är. Just nu behöver det vara spänt där. Och vi kan slappna av runt omkring det som är spänt, så att det får vila i avslappning. Se om det är möjligt att slappna av lite mer utåt i kroppen. Som att din hudkostym blir ett nummer större. Så att muskler får plats att släppa och slappna av utåt. Så vi skapar även mer utrymme för oss själva, rent fysiskt. Behöver just nu inte hålla i, hålla ihop, bära. Utan du kan denna stund släppa, släppa görandet, hållandet, fixandet. Så gott det går.
Och kanske kan du nu i denna kropp som är lite mer avslappnad uppleva andetagets subtila massage. Den subtila massage som en inandning ger din kropp genom att den sträcks ut något, fylls med luft och expanderar. Och slappnar av något på utandningen och sjunker ihop igen. Och precis som om du skulle gå på en massagebehandling så gör vi inte så mycket där, utan vi bara tar emot massagen. Så känner andningen masserar din kropp rytmiskt. Vänligt och mjukt. Just nu kan du bara vila i närvaro och ta emot.
Hur är läget just nu? Är du avslappnad? Kan det släppas på något som inte är till gagn? Mentalt eller fysiskt? Vila i kroppen. Upplev andningen. Så vi kommer strax avrunda den här stunden. Du kan förstås fortsätta sitta eller ligga i meditation även efter gången har ringt. Kanske har du fått vetskap om något, om dig själv och hur läget är hos dig just idag, som kan vara nyttigt. Ha med sig in i resten av dagen.